Alltså, vad har vi fått nu för någonting ute? Vi har fått myggjävlar. Och vi har fått mygg, va, nu? Nu har de kommit. Ja. Så nu måste vi ju ladda dem här och testa dem. Ja, nu gör vi det. Ja. Då har vi laddat den. Kan vi göra oss ordning då och gå ut? Ja! Vi testar. Ja, vi testar. Nu då går vi. Nu går vi. Nej, mitt jävlar. Ska vi testa? Ja! Yeah, man! Så, splitt! Så, splitt! Jaha! Ska vi testa den här mojängen nu då? Ja. Kan du ta kameran och filma? Vars vi har den? Jag har den. Vars har vi den? Där. Där, på väskan. Det är dåligt att jag tänkte filma. Titta på kläder. Ja, men det är din handske. Du får hålla här nere. Så. Och så filmar du. Vars har vi den? Där. På ryggsäcken? Japp. Och det är jättemycket mygg här. Men biter de den då? Nej. Ja, vad bra. Vi testar. Vi går in här i värsta myggskogen. Så ser vi om det funkar. Vi gömmer den bak i något träd. Ja, då. Ja, gå. Var är Max? Vi letar. Nå bättre gömställa. Ja. Men ta bak i stenen då istället. Va? Ta bak i den. Var är Max? Får du leta? Okej, nu går vi här på hemvägen och vi ser en massa mygg och grejer, men har du blivit biten nu? Nej, jag har inte fått dem som Leif Öhman. Jaha, kan han göra sånt då? Ja, just det. Inte med henne, en pinne måste vi ha. Men tror du att den funkar, den här mojängen då? Ja, nej. Den där kan du ta. Bort med. Då har vi den och så har vi den på ryggsäcken, va? Tror de håller lite avstånd och vi har den där mackapären. Tror du det? Ja. Mm.